understand care. Det är en sexa, sa jag. Du sparkar igång systemet på direkten. Kaffe, det är bara för amatörer. En halvtrött snut då. En gammal duschrunkare ifrån Bagarmossen. Två käcka homofiler, vet du, i sina bästa år, va. Men du, han tittar ju på mig som jag kom från månen.